Det är straff. Dahlin hålls fast utav tvåan Gorenko. Och Rémi Harel blåser straff. Och det är såklart, vi får se det på repriserna, men det är helt onödigt av Gorenko, för bollen är på väg ut när Martin vänder sig om. Och Gorenko då väljer att hålla fast, ja. Martin. Så det är såklart. Det är definitivt onödigt. Kenneth Andersson kan ge Sverige ledningen. Vi har straffspark, 19:e matchminuten. Kenneth mot Sartunkevic. Ja, bra. 1-0, Kenneth Andersson. Det är samtidigt slut på måltorkan nu i landslaget just för Kenneth. Det är länge sedan han gjorde mål. Ja, Dahlin har gjort mål. Viktigt mål istället här. Verkligen. Det är ett år sedan Brolin gjorde mål. Just i den buren vill jag minnas när vi mötte Island här. Men då var det kvitteringsmål. Eftersom Island hade tagit ledningen också en och annan felplats. Ja, Belkevic, han söker ytan mellan vårt mittfält och vår backlinje. Tern söker väl Dahlin. Det var ett försök till offside från vitryska försvaret. Ja. Men det resulterar inte. Enat än att Dahlin gör mål! Starkt! Strålande spelat, och det är nästan samma kombination som vi såg när Dahlin så när gjorde 1-0 målet här. Det är Kenneth som skarvar vidare till Dahlins favoritläge, och den här gången så sätter han bollen säkert i bortagaven. Martin Dahlin, 2-0 för Sverige. Dahlins 26:e landslagsmål. Skarvningen Kenneth Andersson. Nu har han gjort mål, Dahlin. 4 matcher i rad. 4 landslagsmål. 4 matcher i rad. Första passningen kom från Tern. Kenneth skarvade. Mycket. Ett försök. Till Zetterberg. Ja, det är bra spelat. Roland Nilsson, in med den nu. Och tryck dit den. Dahlin. Andersson. Dahlin. Andersson! Ja! 3-0! Och så den nya målgesten. Ja, det är strålande svenskspel. Vi håller i bollen. Jag vet inte hur många pass inom laget det är innan till slut Kenneth Andersson slår in den i mål. Ja, det är roligt att se. Det här är verkligen positivt, och det ser lovande ut inför fortsättningen också. Och så kommer inspelet från högerkanten efter troget arbete av Zetterberg och Roland Nilsson. Och så 3 skott innan Sartunkevic tvingas upp. Först Kenneth skott. Och så Dahlins på returen. Och sen Kenneth Andersson. 3-0 till Sverige. Och Kenneth Anderssons andra mål för kvällen. Ja, vi har bra forwards, det syns. Det här målet började med att Dahlin nickar tillbaka till Kenneth som skjuter ett. Ett svenskt byte på gång, men det är väl kanske så att det är Henke Larsson som ska in. Belkevic, mycket lurigt skott. Och inte lurigt bara, det är mål. Och Bengt är irriterad. Och där var det lite dålig koncentration i det svenska försvaret. Ja, det var det verkligen. Det är ett bra skott, men det är ett onödigt mål vi släpper in. Belkevic, den begåvade speluppläggaren, hittar rätt i den 75:e matchminuten. Efter det här inkastet från Barano. Han får gå själv därifrån. Ja, precis. Det är ingen som stöter upp på honom. Och så hittar han en lucka. Han går inte på kraft, utan han försöker att knorra in den i bortre gaven, och det lyckades han bra med. Strålande mål. Dock ej Jerry Sundgren. Det är 7-3 hörnor nu. Ja, Patrik Andersson på hörna. Så ja, 4-1. Hörnanslagen av Limpar, och Patrik gör sitt andra landslagsmål. Han som är så stark i luften, ja, står till på volley. Ja, med foten. Det är egentligen en enkel bredsida efter backen som helt ställer Sartunkevic, och så är reprisen. Mycket enkel, ja, till synes enkel bredsida som du säger. Ja, men det är lugnt och behärskat där. Han har kontroll över situationen.
Får vi se reprisen här ytterligare en gång. Det är Kenneth som är på väg mot bollen för att nicka, men som blir tacklad och som inte når den. Då står han där, Patrik, utan markering. Och så är bytet gjort. Eller att välja någon annan till höger. Vad hade du? Ja, men det finns också ett tredje alternativ, och det är att spela med de här två centrala mittfältarna som vi har haft. Jag ska bara se på inlägget här först. Från Mild. Ja, det är väl straff. Men det är mål istället. Mål. Henrik Larsson. Annars hade det varit straff. Podgorenko. Men vi tackar för 5-1. Henke Larsson. Ja, jätteroligt för Henke och för Sverige att han får göra det här 5-1 mål. För att som du var inne på, så har han fått spela, annars fått spela lite på slutet här. Och han är säkert jätteglad att få visa att han kan göra mål fortfarande. Inhopparna bidrar. Det är väl inte det perfekta inlägget direkt utav Håkan Mild. Men det är en bra, kall avslutning av Henke. Mycket snyggt. Jo, det jag tänkte på, ett tredje alternativ, det skulle kunna vara att ha Ingesson i en mer offensiv roll framför Zetterberg och Thern. Jag tror jag skulle passa Ingesson betydligt bättre.